Men en av dem var ju ute i kabinettet. Märkte du inte det? Jag lyssnar på dig. Men ditt ansvar är väl att hålla koll på ungarna om de kommer hit? Ja, men jag vill vakta det här också. Ja, men de kan ju inte vara överallt. Nej, inte jag heller. Det stod en trehjuling där. Han ville väl prova om den gick att cykla på. Det är ingen trehjuling, det är ett konstverk. Ja, det såg ut som en trehjuling. Men det skulle inte stå på ett galleri om det var bara en trehjuling. En trehjuling är väl en trehjuling även om den så står på månen. Ja, det är en sak att en 8-åring inte begriper skillnaden mellan... Men att du inte gör det, det är... Varför sätter ni inte upp ett staket kring den om det är så himla viktigt att ingen klättrar upp på den? Om man hade ramlat ner, brutit nacken av sig, hade du blivit lika upprörd då? Barnen är ditt ansvar, inte mitt. Vad jag vill ha av dig nu är inte massa tjafs, utan alla uppgifter på dig, på killen som klättrar upp. Är det helt klart? Visst.